What's up? Slå hem tid utan bakom er här grabbar, en man. Titta bakom, det är bra Albert. Mohammed, du ska vara i ryggen där. Och vad är det? Upp med lagen ju. Upp på nu. Ja, bra då. Ja, det är bra. Det är bra, Albert. Varför tar han du? När den? Är den? Tryck på mål. Är den? Tryck ner den. Ängles nu. Ja, det är rätt. Här var den, kom igen. Det.
Här är den. Bra där! Bra Albert! Hans! Ja. Bra Viktor! Ut här, Bajrami direkt. Är det dem direkt? Ja, det är bra. Hitta bara. Lägga är det dem där. Ja, det är bra. Bra, Albert. Bra, du. Bra. Jobba dig, grabbar. Bra Albin! Kom igen grabbar! Usch! Är inte fri. Ja. Bra. Rädda här nu. Bra! Kör den! Ja, bra! Nu är det läge. Thank you.
Ögra kryss. Har vi bollen alltså? Set. Våran boll. Lång borre. Bra, kanon. Det är rätt, Victor. Du kan inte hålla. Det är bra det där. Passa här nu, Åre. Håll bollen. Ja, är den direkt. Oj, jo. Möt den nu. Åre. Vänder om! Thank you.
Saffe där bara. Kämpa nu! Albin är här. Bra, Viktor! Grabbar, vänta!